Hej, Maj-Britt heter jag. Det är morsdag idag och jag är jättestolt över mina söner som ska vara med och köra Elitloppet. Först ska pojkarna gå igenom V75-omgången. Här blir ljusesyn. Ja, och det är ju två grabbar som har bra koll på kallblod och därför passar det bra att vi börjar den här dagen då med V75-1 som är elitkampen där. Och Magnus kör Don Viking. Hur ser du på det här loppet, Magnus? Ja, men det är öppet lopp tycker jag. Intressant elitkamp nu då när Odd Herkles fick spår 8 och den jag kör Don Viking, den får väl svårt, men det blir spännande. Jag tror Tanghopp inte är borta, han gjorde bra lopp sist, så att han kommer nog inte släppa ledningen idag. Ja, ett spännande inledningslopp. Vi bläddrar vidare till det som vi kanske kommer att prata mest om naturligtvis. Elitförsök nummer 1 då, där Magnus kör Aetos Kronos första elitloppet. Du är ju rätt cool kille, men är det så att man kommer ha fjärilar i magen en sån här dag? Ja, det är klart det är lite extra anspänning och sådär inför ett sånt här lopp. Det vore konstigt annars, men det går nog bra när vi kommer ut i alla fall, men det är mycket spännande. Hur ser du på loppet då? Aetos Kronos är ju faktiskt en av dem som kan vinna hela elitloppet. Så bra han ju visar att han är. Men vad säger du just om det här försöket då, när man försöker reda ut vem som vinner? För det är ju svårt att ha med också försöken på V75 där. Man behöver ju faktiskt inte vinna. Nej, precis. Det är inte det viktigaste. Men jag ser väl det så att jag tror Millendal och Rime tar ledningen i alla fall. Och sen får jag se om de kommer tidigt utifrån hur han gör då. Fredde om man vill släppa. Jag tror inte han släpper till vem som helst i alla fall, men jag tror vi hamnar en bit bak och får hoppas att det blir hård körning. Det är väl våran chans att vinna, men ja, han tror att göra lite själv också, så blir det inte det så kan han väl kanske spurta in till en tredje, fjärde plats. Ja, och vi vänder blad då till andra försöket och då är det Mats som ska köra elitloppet för första gången. Gerrit Bucco fick spår 5. Vad säger du om läget? Ja, men det är bra. Det är ju hade gärna kunnat haft något längre ner då, men någon 50 är bra och det är ju inga bakspårshästar då, så att vi borde ju någon hitta ner någonstans vettigt. Ja, spurta kan han, det visade han senast, men vad tror du? Hur tror du det här loppet blir kört? Ja, men det är ju startsnabba hästar allihop då, så körningen kommer i alla fall bli, för de vill ju ha så bra positioner som möjligt såklart, så jag vet inte riktigt. Heavy Sound tror jag initialt tar ledningen, sen kanske han vill ha ryggen på Seismic Wave, och utifrån kommer de ju ladda med Clickbait också antar jag, och Clickbait tycker jag är en av de snabbaste hästarna i Sverige, så Clickbait kanske kan är så pass snabb så han kan ta någon längd på dem invändigt. Det är inte helt omöjligt i alla fall, men det är öppen spetsstrid som det känns. Ett öppet lopp tycker jag. Ja, absolut, alla 8 hästar kan vinna. Vi vänder blad och då kommer V75-4 som är ungdomseliten. Magnus, du kör The Bold Eagle. Vad säger du där? Nej, men bra sist och Rejo lät väldigt nöjd med att han pratade med en innan anmälan. Han, ja, men liksom har siktat på det här att han ska vara riktigt bra imorgon och Rejo brukar kunna ställa ordning, så att jag är lite förhoppningsfull även fast vi har en tuff kurs och dåra häst utvändigt om oss, så tror jag han, ja, inte omöjligt att han kan sitta där. Ja, Magnus tror på chans. Hur är det med Mats då som kör nummer 9 Frodo S? Ja, men han håller väl helt okej form då som det ser ut och har ett 9:e läge här, så det kan ju vara ganska bra då, beroende på hur de framför öppnar från start då. Så ja, jag ska inte säga att han har heta segerförhoppningar så, men att han ska kunna vara 3-4 med ett bra lopp är väl inte orimligt i alla fall. Vänderblad till V75-5 som är 4-åringseliten för stor favorit 50 Cent Piece med Örjan Kihlström. Vad tror du här, Magnus? Är det bästa hästen i loppet? Ja, hon visar ju sist att hon är en av de bästa kullen, men hon har ju inte mött Balsamine Font och jag är imponerad av den hästen också, så att jag tror den gör ett allvarligt försök i alla fall. Jag tycker inte Fifty Cent Piece 50 Cent Piece och spik i alla fall, utan Björns häst är nog så lika bra, det tror jag. Vänderblad till V75-6 elitsprinten.
ganska så jämnt sträckat är det väl ändå. Hur ser du på det här loppet, Mats? Hur, om du får ge dig på en analys. Ja, precis. Disco Volante vet vi ju jättesnabb ut. Så det är väl troligt är väl att han hittar till ledning då. Sen vet vi inte hur det är med formen där riktigt. Känslan är att han ja, kanske inte är lika vass nu på sommaren när det är lite varmare ut och sådär. Men det ska väl de i stallet säga egentligen. Va? Men sen vet jag inte riktigt vad som kommer att hända. Det är ju några intressanta hästar här. Billy's Man satt ju fast på Valla sist i Meadow Rose lopp var det väl där. Och Heavy Sun vann det loppet. Och det var ju väldigt bra hästar med den gången. Så det är väl kanske min första häst i loppet. Nummer 3, Bills Man alltså. Vi avslutar då med fyraåringseliten där Sister Sledge just nu, nummer 4, är favorit. Hur bra kollar du på de här hästarna, Magnus? Ja, men hyggligt koll i alla fall. Det är ju väldigt intressant lopp. Jag tycker ju Rupay Soff var väl lite öppet huvudlag på sist och nu är det väl halvstekt. Nu är det lite bortlottat, men Sister Sledge imponerar ju senast efter en vass spurt, men det är frågan om hur bra hon är nu. Hon kanske måste göra lite själv i loppet. Det beror på hur, om det är någon som försöker kubba om ledningen, får hon ledningen lätt att bestämma, då är det väl stor fördel hon. Så. Har du någon luring här, Mats? Nej, ingen luring så, utan det är väl de vi pratar om. Jag gillar ju den där Room Space Off som var ruskigt bra i Åby i Kungapokalen då, knappt slagen då, så den imponerade på mig då, men den fick jag stryka av Sister Sledge sist då i Umeå, vart nedspirad till slut, så ja, det är väl de hästarna står mellan, men det är klart det är en stor fördel för Redéns häst då, som har dragit bättre spår. Det var ljusekollen, eller ljusesynen kallar vi för. Förresten, vill ni säga någonting till mamma? Jag får säga grattis på mors dag. Ja, jag säger det också, grattis.